Hej allesammans och välkommen till en ny vlogg. Klockan är 9 på morgonen och ni hör ju what is the haps. Det kommer bli fuktigt på den här skärmen nu, så ni får vara okej med det. Men som ni kanske märker så är det regn idag. I natt så har det varit elavbrott, ja. Eller hur? Och åska. Och åska. Och ja, vet du, vi skrattade precis, fast det är egentligen lite hemskt att de har precis, när vi vaknade här nu för en liten stund sedan, så stod de här och swabbade av allting. Du vet, alla liksom ytor och så. Nu börjar det regna jättemycket. Vi hade tänkt att vi skulle gå till frukosten nu, men det är väldigt blött. Ja. Men jag tänker, sånt här mycket regn brukar inte vara så länge. Och jag kanske ska lägga in dem här lite. Ja, så är det i alla fall. Okej, det var så fuktigt ute nu, så jag kunde inte fortsätta vlogga ute på altanen, men alltså det regnar så mycket. Men det är som de säger, här regnar det jätte, alltså det är ju en typ av regnperiod nu där de kallar det little rain. Och det är helt enkelt, det regnar jättemycket på jättekort tid. Och det enda regnet som vi har stört oss på hela resan, och vi är som sagt halvvägs igenom nu, det är när vi var på Spice Plantationen. Då regnade det jättemycket, men det var typ när Spice Plantation touren var färdig och vi var ändå skulle äta. Så det var väl inte hela världen. Men jag hoppas att det inte blir så här hela dagen. Vi hade tänkt ta en lugn dag, eventuellt åka på ett äventyr som jag kommer prata mer om i veckan om det inte blir idag, som jag är jättetaggad på. Men inte om det är så dåligt väder, blir det nog inte det. Då blir det nog en väldigt väldigt lugn dag. Äta gott. Vi har med oss lite spel och sånt för såna här tillfällen. Vi har med Skippo, det är favoriten. Vi har med Uno tror jag. Och så har vi, nu ska vi se, Fia med knuff. Och ett kalasspel. Så att vi har att göra om det är så. Plus att vi har ju internet så länge inte strömmen går. På rummet då har vi typ, alltså det är väldigt begränsat med internet. Och det är ganska dyrt om man vill ha internet på rummen. Men vi har köpt internet till, man får bara ha det på en enhet. Och vi har det då på min laptop. Inte på telefonerna. För att vi ska kunna streama på kvällarna, typ när vi ska sova. Så det har vi gjort. Nu ska vi vänta ut det här regnet då, så vi kan gå och äta frukost. Nu är vi tillbaka vid frukosten. Jag har inte blivit så farligt blöt faktiskt. Det blir säkert jättebra. Där står alla i kö till omelettstationen. Fredrik ser förvirrad ut. Jag står mitt i en blåst. Det blir bra. Okej, jag tog lite våffla, lite gröt. Jag tog en munk som jag ska testa och se om den är lika god som en vanlig munk. De här afrikanska friterade grejerna. Jag kommer inte ihåg vad de hette. Lite gröt. Minimango till mig och Fredrik igen. Och lite ananas och ananasjuice. Fredrik har tagit lite mer, någon korv och lite. Eller hur? Mm. Det regnar fortfarande, men det har slutat lite grann. Skyfallet har liksom slutat lite. Vi får se vad det blir utav det. Det blir säkert jättebra tror jag. Men nu ska jag äta det här. Åh, de stackarna bara svabbar och svabbar och svabbar. Det måste vara världens största evighetsjobb, Fredrik. Ja, vi ser när det regnar. Ja, vi tog kaffet och teet och det och satte oss liksom i typ, ja men det här är ju där vi har suttit innan, lobbyavdelningen liksom. För här är det bäst wifi, för nu ska vi googla lite. Och jag hittade den här utanför excursions, man säger inte så, men jag vet inte vad det är. Utanför äventyrsbotet med massa saker som om Zanzibar och vad man kan göra. Och vi har några dagar kvar där vi fortfarande kan fylla med aktiviteter som vi inte riktigt har bestämt oss än. Så det ska vi titta på nu. Och Fredrik skriver med en guide. Så det är nice. Alltså det bara fortsätter att ösregna ute. Och vi kan ju inte göra så mycket då. Fredrik ligger här. Det här är en sån här sunbed utan så. Jag har en bakom honom precis. Alltså det är så mycket regn. Jag tror inte ni förstår. Kolla bara här. Det är bara liksom öser ner ifrån taken. Men visst, det är ett tropiskt land. No worries. Så jag vet faktiskt inte riktigt vad vi ska göra idag om det fortsätter regna så här mycket. Det är väl inte helt fel att bara ligga och göra ingenting. Ja, det var ju en del av semestern. Så absolut inga problem.
Vi hade kanske bara hoppats att vi skulle komma iväg till The Rainforest idag. Eller Cheetah Rock. Vi håller bara på att ta reda på. Okej, okay, Cheetah Rock är typ en sanctuary som de tar hand om skadade djur. Men vi håller bara på att ta reda på om det verkligen är så. Eller om det är deras rövarhistoria för att tjäna pengar. För jag är inte intresserad av att åka till typ djurparksliknande grejer. Jag vill inte det. Jag vill inte att folk ska tjäna pengar på att ställa ut djur liksom. Men om det är ett actual sanctuary, då vill jag jättegärna åka på det. Men det håller vi på att ta reda på. Annars hade vi tänkt att vi kunde åka till The Rainforest idag. Det är ganska långt härifrån vårt hotell. Det är ju liksom, om Zanzibar är ganska långt och avlångt liksom, så är vi liksom på den övre delen till höger, så på östkusten. Och vi är ju då på ett ställe som heter jag kan inte uttala saker, ni vet ni, men Kuengwa kanske. Kuengwa Beach. Så det är Oscar också. Så det är ganska långt till Rainforesten då. Oj, hörni. Där det är i alla fall en timme tror jag med bil, en och en halv kanske till och med med bil. Så vi får se lite vad det blir. Nu ska jag lägga mig här, här min sarong ligger ut. Eller vet du det? Hänger och torkar, men jag ska också lägga mig nu och titta lite på telefonen. Det finns inte så mycket mer att göra liksom. Så it's fine. Jag håller bara på att ta med skorna, tänkte att jag skulle klara av. Nu har solen kommit fram. Jag ligger fortfarande i de här bäddarna. Klockan är nu snart dags för lunch. Men det har kommit fram så roliga saker i böckerna som jag läser. Jo, jag vet inte ens vad jag säger. Jag har kommit så långt i boken och det är så, den är så bra. Det är jättefint väder nu. Men nu är vi klockan ett. Så nu vid klockan ett, som är alldeles alldeles strax, så kommer våran guide från TUI. Alltså i och med att Sverige inte har, alltså det är inte så jättemånga som reser från Sverige, så har inte Sverige några TUI-guider på svenska här på hotellet liksom. Som det annars kan vara när det är ett TUI-hotell liksom. Men därför så kommer det en TUI-guide emellanåt om vi ber om det. Och han är jättetrevlig, det var han som hjälpte oss att boka safarin och Spice Plantation och allt det där. Han var jättetrevlig och vi tyckte jättemycket om honom. Så han kommer idag igen och ska hjälpa oss att kolla på det där med Rainforest och lite sånt. Så får vi se vilka dagar det blir lite mer aktiviteter. Vi gissar att vi inte ska göra någonting mer idag. Eventuellt så är vi lite tvungna på att gå ut till den där restaurangen som vi var åt lobster på häromdagen och käka det igen, för det var så jävla gott. Men vi får väl se lite vad det blir utav det. Men nu är det i alla fall skönt. Det liksom håller på att torka upp lite fortfarande. Det är väldigt blött överallt. Jag känner inte för att bada nu när vi ska gå och käka lunch, men vi ska i alla fall, ja, nej men vi ska äta lite snart, men först ska vi prata med TUI-guiden. Nu sitter vi och äter lunch igen. Vi var precis med TUI-guiden som hjälpte oss att boka in några till. Jag kan inte säga det ordet, excursion. Utflykt, ja. Jättekul, så nu har vi typ bokat oss färdigt för den här, till resan är slut. Ja. Vi är ju halvvägs genom resan nu. Och nu har vi liksom bokat klart allting. Så får vi hoppas att allting blir bra också. Nu är det dags för mat i alla fall. Och jag har tagit lite potatos, lite chicken, en liten sallad. Fredrik har tagit pasta. Vad var det för någonting? Man, alltså för det första vill jag bara berätta att det är som en egen station. Man pekar på vad man vill ha och så gör de den på plats liksom. Ja. Så berätta för mig vad det blev. Ja, men det blev rödlök, gurka, tomat och paprika som de sauterade. Ja, precis. Mm. Ihop med vitlök och chili. Mm. Och sen en tomatsås och pasta. Wow, ingen synd om dig då alltså. Nej, det här blir mycket. Ja, och så har vi då lite watermelon och lite bröd och lite pineapple juice. Så himla gott. Mm-mm. Nu har det blivit varmt och skönt igen. Supervarmt. Så nu ska jag gå och byta om till en badkläder. Och sen så ska vi poola lite, ta det lugnt, ha det gött. Vi ska ju som sagt imorgon, och det blir väl i den här vloggen om jag räknar rätt, så ska vi åka och
snorkla och Fredrik ska make a little dive. Så nu ska jag, vi ska bara ta det lugnt idag, som sagt. Halva dagen har ju gått liksom. Bara i rent regn, vilket inte var helt dumt, det var ganska skönt om jag ska vara ärlig. Men här, så fort man kommer liksom in i resorten längre in, så är det väldigt, väldigt varmt. Oh! Så jag ska gå och byta om och sen så ska vi fortsätta dagen. Nu har det börjat regna lite igen, inte lika mycket som på morgonen, men nu har det börjat regna lite igen. Och det är lite synd, för vi låg väldigt gött i solen, men jag har blivit rätt varm här. Och som ni ser igår så brände jag ju mina axlar. Så att det är väl egentligen bra. Det här rodnaden är ju min naturliga rodnad som blir lite starkare liksom när jag varit i solen, men det är inte bränd i ansiktet direkt. Så är det, så nu sitter vi liksom inne i de här lounge-stolarna som typ hela hotellet har kommit till nu. För det finns ju inte så jättemycket att göra tyvärr när det är regn, men that's fine. Kanske får ha lite spelturnering med min kar sen. Han vet inte ens hur man vinner, så det är lugnt. Så är det, så nu sitter vi mest här. Alltså de här dagarna är ju så sköna. Hur många dagar har jag på ett år hemma där jag gör absolut ingenting, typ noll. Så det är väldigt skönt, även om det är såklart roligt att göra massa saker, så är det ju väldigt skönt när det liksom blir väldigt lite att göra också. Men så är det, så här sitter alla nu. Jag dricker en Pepsi, Fredrik drack en liten drink. Och det, it shapes up to be a pretty good day, så att säga. Men så kolla här på mina axlar. Aj, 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 aj. Nu tog vi också lite fika, varsin drink. Fredrik tittar på någonting, vad tittar du på, älskling? Jag tittar på JLC. Jaha. Kalle har startat en paddelbana. Paddelbana, det var värst. Mm, så här har vi det gött. Men det börjar bli lite, alltså det är lite kallt nu när man är så himla van vid solen. Nu blåser det väldigt mycket och är väldigt blött. Men ingen synd om oss för det alltså. Alltså kolla hur den här stackars solskyddet ser ut. Ekoflaskan är fan. Det är inte en favorit, men vi har verkligen tyckt om solskyddet. Det pratade jag och Fredrik om tidigare. Det här är alltså La Roche-Posay's Antilios Ultra Waterproof. Jättebra solskydd, värdelös flaska. Men. Så är det, nu ska vi fika. Vi har inte rört oss många millimeter på några timmar till. Jag har nu beställt en liten piña colada, du vet, liten och så. Och Fredrik har beställt en... Caipirinha. Caipirinha, vad är det för någonting, vill du berätta? Det är... Jag tror det är rom, lime och is. Och soda? Nej. Nej. Mm. Smakar om den är god? Jag vet ju redan att piña coladan är god. Den har vi druckit i omgångar. Mm, det var god. Lite socker med det också. Gott. Mm. Det var en bra kick i den. Ja. Nu ska jag se om jag klarar av att dricka en liten slurk i luring ur den här då. Tveksamt alltså. Åh! Alltså det här är typ på riktigt det godaste jag druckit i hela mitt liv. Jag vet inte, jag har druckit ganska många såna här. Sedan vi kom, men alltså så goda. Jag vill typ inte testa någonting annat att drunka, men nu du får också smaka, älskling. Men jag har också smakat den här innan. Ja, men det spelar väl ingen roll. Den är jättegod verkligen. Och så fin jord. Mm, så fint jord. Nu är det fint väder igen. Solen är framme emellanåt. Och det är varmare och skönare, men jag sitter jättebra här med min bok. Den är jättespännande nu. Fredrik kollar på lite med sin iPad och så. Ja. Vi ska väl kanske snart gå och duscha och lite sånt, men... lite till läsa. Bara lite till. Men det är 20 över 5 ändå. Okej, vi har läst, eller jag har läst väldigt länge. Men en liten stund till. Till klockan 6 tror jag. Sen går vi nu och duschar. Thank you.
Alltså jag svär, vi är på himlen, på jordet alltså. Jorden. Nu ska vi se. Jag har precis duschat, tvättat håret. Jag lägger i en hårmask, alla duschar. För att mitt hår inte ska torka ut helt. Mm. Ska dricka ett glas vin. Klä på och sen ska vi alldeles snart gå till middagen. Jag fick också, jag tog med några såna här från buffén hemdagen. Eller i kylskåpet. Det är typ som karamelliserad nötter i en liten bar typ. Och de är så goda. Mm. Perfekt nu. Lite snack till att klä på sig. Fredrik, jag duschar. Och jag är vaken. Och vi har lite öppet. För att få in lite värme. Vi hade glömt att stänga av AC när vi gick. Och det blir väldigt kallt här inne när man är blöt. De har fixat sängen jättefint också. Om ni inte såg det. Mm. Alltså det är så fint här. Åh. Nu är det kväll. Vi tog ett litet dopp. Jag duschade. Åh, färdig. Nu, eller ja, vi båda duschade ju som ni hörde. Men nu ska vi gå bort och äta middag. Och idag, älskling, vad var det idag? Jag tror det var barbecue night. Barbecue night. Vänster eller höger, vänster eller höger? Vänster. Oj, oj, oj. Han är bryter varje gång, vet du. Och så var här. Nej, nej, nej. Det är blött där. Där kommer jag halka. Pulko. I alla fall, så nu ska vi gå äta barbecue night. Hoppas att det är gott. Det tror jag. Det tror jag också. Det tror jag. Så nu ska vi gå. Jag har min byxdress igen. Jag håller upp den lite nu för det är väldigt blött här på. Det har regnat så mycket idag. Så de har liksom inte hunnit svabba undan allting. Och nu har det ju regnat igen. Det måste du ha gjort. Ja, det har regnat igen. Ja. Så, det regnade ju när vi gick upp poolen, ja. Så jag har håller i byxdressen. Så lite barbecue for us. Jag börjar bli lite nervös också. Jag har aldrig snorklat någon gång innan. Och jag är lite rädd att det ska vara läskigt imorgon, men värsta fall får jag väl sitta på båten och jag kanske ska ta med mig läsplattan. Ifall att det är läskigt. Nej, vi får se. Det blir säkert asnice. Hoppas att vi får se lite delfiner. Det tror jag vi får se. Ja, jag hoppas verkligen det. Det vore ascoolt. Ja, vi får se. Det blir säkert bra. Nu, mat. Dags för middag igen. Allt vi gör är att äta sover. En avokadosallad. Lite spring rolls. Friterad bell pepper, eller? Vad är det? Ja. Kyckling, broccoli och lite vegetables. Du tar lite fisk eller? Ja, jag tar lite helgrillad fisk här. Mm. Och så sen lite av det jag tog. Ja. Och så tog vi lite ananas och passionsfrukt. Mm, gott. Åh, jag har fått en kompis. Hej kompis. 2000 years later. God morgon. Jag tror inte ni fick något avslut på gårdagen, men det gör ingenting. Vi käkade middag och sen gick vi och las typ. Nu är det varmt och klibbigt ute. Gud, jag kan inte vlogga på morgonen ute för kameran foggar ihjäl så fort jag går utanför. Men god morgon! Det är skitvarmt idag, men det är lite molnigt. Men idag ska vi åka och snorkla och dyka. Och den här oroliga människan har knappt sovit något i natt för att hon var orolig över snorklingen gick till. Och sen förklarade Fredrik det på 30 sekunder när vi gick upp. Och nu är jag inte orolig längre. Så grattis Margareta för att du förstörde din egen sömn. Så jag är jättetrött idag. Eller jag är inte så trött än. Men jag kommer att bli. Jag dricker lite vätskeersättning. Jag har tagit på mig min, jag vet inte hur många bikini och baddräkter ni har sett. Men jag har tagit på ytterligare en bikini som inte blir någon fokus på. Så ni får inte se den. Hallå. Jag har tagit på ytterligare en bikini. Den är liksom lite större i hela pisen så att jag inte bränner mig så mycket som möjligt. Men jag kan inte ha baddräkten för den har så konstig passform bak. Så det kommer bli, jag kommer bli randig på ryggen, det känner inte jag för. Så, den här ska jag ha på mig nu när vi snorklar. Det jag är mest orolig över hela snorklingen egentligen, som jag inte kan påverka heller, det är att Fredrik ska inte vara med på själva snorklingen. För de är ju liksom på något annat ställe och dyker, alltså på samma. Vi åker ju dit tillsammans allting, men de liksom dyker ju och jag ska snorkla. Och det gör mig lite stressig att Fredrik inte är med. Jag gillar inte vatten så där jättemycket. Så, vi får se. Men det blir nog fint. Det är skönt att det inte är, jag vet inte om ni ser. Kanske om jag flyttar mitt huvud. Ja, titta. Det är molnigt ute. Men de är inte riktigt över hela himlen, utan det där var bara som en liten klatt med moln. Och jag hoppas att det betyder att det inte är stekande sol, för som sagt, jag har redan bränt mig på ryggen. Och nu ska jag då ligga med ryggen uppåt och snorkla hela dagen. Som den
flodhästen man är. Men det blir bra. Snyggt, nu ska vi gå och äta frukost lite fort innan vi ska iväg och möta de som vi ska dyka med. Eller snorkla med. Nu sitter vi vid frukosten. Jag är inte hungrig för skit, för jag är så trött. Så idag tog jag bara lite yoghurt, en liten brödbulle och en hel stor fat med vattenmelon. Jag tänker om jag är återfuktad på insidan så kommer väl dagen säkert att bli helt ok ändå. Det här är som en halvdags äventyr. Här ser ni mig kanske bättre. Det här är som en halvdags grej och inte en hel dags. Så jag tror att det säkert blir bra. Jag tycker inte om saker när jag aldrig har testat och sånt innan. Just för att jag har så jävla mycket kontrollbehov, du vet. Så jag blir så orolig när det är så mycket som... Oj, har jag bränt mig så mycket på läpparna? Jag tror det. Jag blir så orolig när det är så mycket som är bortom min kontroll. Men det blir säkert jättebra. Det blir det säkert. Nu ska jag äta frukost. Och sen är liksom bara... den här cool dot diving grejen precis runt hörnet vid frukosten. Alltså den är så fort hotellområdet har slutat åt ena hållet. Här är det också. Jag har också tagit lite mat. Han ska göra sig redo för att dyka så han behöver fylld med energi. Det blir bra. Nu ska jag äta i alla fall. Okej, så här är något till frukost. Där var African night den där. Och här borta är kossor. Var kom kossorna ifrån? De bara går där. Det är ingen som vallar dem. Och sen i alla fall så är bara den här vad heter det? Cool diving. Och sen i alla fall är bara cool diving skolan här precis runt hörnet där borta där ni ser kanske lite jetskis. Så det är väldigt nära. Dit ska vi nu. Men kossorna, vem är kossorna? Betyder det att de är mina nu? Nu är vi framme vid första båtarna typ. Här är då små, vad kallar de? Fiberboats. Ja, som ska köra oss ut till den större båten. Som vi ska vara på. Så den här ska vi åka med. Och nu ska vi gå här. Jag har fått fladderfötter i alla fall. Fredrik har fått direkt, men jag ska bara snorkla. Han ska inte bara snorkla. Så det blir nog bra. Helt fantastisk view här. Alltså sjukt fin. Nu ska vi åka. Nu åker vi ut i vattnet. Okej, nu har jag snorklat i 45 minuter typ. Och jag filmade ingenting med min andra kamera. För att jag fick en liten panikattack precis typ när jag gick i eller skulle gå i. Och det var väldigt obekvämt. Jag bara lämnade upp allting. Vill inte göra det liksom. Nej men så att jag har i alla fall snorklat 45 minuter. Och jag fick som sagt typ en mindre panikattack typ precis innan jag skulle gå i vattnet. Så jag lämnade min vattenkamera här på båten. Och nu har vi typ en paus, ska jag fika lite så. Vänta på dem som dyker. Jag tror att de är här nere för nu. Precis. Jag ska se om jag kan filma lite med dem. Hej på er, jag skulle ljuga om jag sa att jag mådde helt ok, för det gör jag faktiskt inte. Vi var, som ni märker kanske, i det här tysta rummet så är Fredrik inte här. Fredrik bestämde sig, eller jag bestämde mig för att åka hem tidigt ifrån snorklingen slash dykningen för att det var inte för mig. För det första så sov jag jättedåligt i morse, jag tror att jag pratade lite om det, jag har ingen aning om hur den här vloggen ser ut hittills idag. Och, vi åkte ju då och, vad spridde ut med lite sängen. Vi åkte ju då i morse. För Fredrik har dykcertifikat. Och det har inte jag, men jag ville gärna snorkla. Och jag tycker att det är väldigt jobbigt med aktiviteter som kan potentiellt vara farligt. Som till exempel att snorkla när jag inte kan eller inte kan påverka saker.
Och jag har aldrig snorklat innan eller dykt eller någonting sånt. Jag har inte heller simmat speciellt mycket ute typ i, alltså typ hemma i Sverige i havet. Ja, men det är inte samma sak. Och här åkte vi då, vi åkte kanske 30 minuter med bil. Och sen åkte vi kanske 35-45 minuter ut i vattnet till någonting som heter Memba Island. Och där ute då stannade båtarna. För det första så tycker jag alla aktiviteter vi har varit på hittills och alla hotellgrejer, alla allting, så är det alltid någon som berättar liksom, det här ska hända, det här ska ske. Och idag var det faktiskt, tyckte jag, inte säker på att Fredrik håller med mig, att det var väldigt dåligt uppstyrt. Alltså det var bara så här: hej, betala, vi hade ju bokat innan då, hej, betala, sätta sig i bilen. Det var ingen så här, typ ingen, de hade typ inte koll på att det var jag som skulle snorkla, att jag aldrig hade snorklat innan och så. Och det är inget svårt att snorkla, man ska bara, man har ju glasögonen på sig och så har man den här som täcker näsan, glasögonen då. Och sen har man då det här munstycket med den här snorken liksom, som är ovanför vattenytan. Eller om man vill dyka så täpper man bara före med tungan och så kan man dyka med ett vanligt andetag liksom. Och det i sig är väl ingen jättebig deal, för det är liksom bara att man ska andas djupt ut och in hela tiden långsamt, så att koldioxiden, det heter det väl, när man andas ut liksom försvinner. Och sen att man behåller då själva syret liksom, om du tänker ut och in hela tiden. Ja, precis som att andas och bara genom munnen då, för näsan är ju i den här då. Och saken i sig är inget konstigt, men det var, jag kände mig jätteobekväm direkt från början. Det sa jag till Fredrik typ samma sekund som vi ens kom fram. Det var ingen som presenterade sig, det var ingen som det var ingen som typ så här kollade mitt namn eller om jag hade gjort något innan, typ så här, ingenting sånt. Och då tyckte jag direkt att det kändes som att de hade dålig koll. Förstår ni vad jag menar? Typ som att de är så här, ingenting. Ja, och sen så efter typ, när jag hade snorklat första gången, när jag skulle snorkla, då Fredrik och de tog på sig dykargrejerna, dök. Och sen skulle jag snorkla, då var det bara jag på vår lilla båt som skulle snorkla. Och sen var några från samma gäng, men på den stora båten, som skulle snorkla. Så jag var typ själv, och det fick jag också panik över, för att det kändes inte som att det var någon som hade koll på mig. Det är ju alltid en person uppe på båten, i det här fallet två chaufförer liksom för båten, eller liksom kaptenen på den här lilla båten. Också själva en person som har koll på dykargrejerna, så att om de behöver mer luft eller någonting händer och så. Men de två på min båt kunde typ inte prata engelska, så jag kunde inte förklara för dem att jag har ingen aning om hur man sätter på typ snorken och simfötterna och sånt, för jag har aldrig gjort det. Och det var guiden, tourguiden som bokade den här turen åt oss. Han har ju varit jättetrevlig, jag har varit jättenöjd. Han har gjort ett fantastiskt jobb för alla aktiviteter vi har varit på och aktiviteter vi ska på. Där han varit så himla såhär, jag löser allting, alla skjutsar, allting. Det är bara, ni går ut till receptionen när det är dags, någon kör dig, de kan prata engelska, och alla har varit jätteduktiga på engelska. Men just den här dagen, jag sov jättedåligt i natt, så jag var redan lite så här. Och jag har pratat om det lite tidigare, kanske inte så mycket på kanalen, men ganska mycket på min Instagram. Att jag är ganska, åh gud, jag blir lite ledsen. Åh, jag är ganska skör psykiskt efter den här hösten. För det första så har jag jobbat otroligt mycket, det vet ju ni som hänger här på kanalen. Jag har ju liksom spelat in, jag vet inte, 140 videor typ sedan augusti, vilket är otroligt mycket. Plus alla videor här som ni får i december, under tiden jag är borta och sånt, så säger jag att jag har gjort typ 160 videor. Kanske, 150 i alla fall, sedan augusti, och det är otroligt mycket de flesta, det är liksom flera videor om dagen. Och jag är så trött psykiskt, och allting som kom efter hela Kaja adventskalender, tjossan och det, jag hade liksom aldrig kunnat psykiskt förbereda mig till det, hur jobbigt det skulle vara. Och såna här dagar märker jag att jag inte är på samma psykiska nivå som jag alltid annars är. Klarar av att lösa problem och tänker typ att, alltså, jag löser det, vet, jag är smart och orienterad, men jag får sån stress. Så efter ungefär, när vi hade snorklat då en stund, och det var en jätteduktig kille sen som hjälpte till i vattnet. Jag fick mest typ åka i en, eller jag kunde liksom hålla hela tiden i en badring, alltså en livboj. Och sen så, mer eller mindre så kunde jag bara fokusera på andningen om jag ville, eller
och hålla i den där. Eller så kunde jag snorkla, han var hela tiden precis bredvid, vilket kändes jättebra. Men sen emellan då, då kanske var 45 minuter, Fredrik och de gjorde sitt dyk. Och när jag då ska upp i båten igen, vi ska äta typ lite sånt, måste äta och rätt mellan dyken och så, då får jag typ en liten panikattack och jättesjösjuk, för att då är det jättemycket vågor i båten. Och jag blir jätteosjuk så jag kan inte äta, så jag har inte ätit någonting än. Nu sitter jag här och dricker lite Pepsi. Och då frågade då den här, jag tror att han hette Harry faktiskt, den här jättetrevliga dykinstruktören som Fredrik hade, jag tror att det heter dykinstruktör, om jag vill åka hem tidigare. För han såg ju på mig att jag var obekväm, och att Fredrik inte kunde fokusera på sitt, för att han förstod ju att jag mådde dåligt. Så jag fick åka hem tidigare. Och den här 6 minuters ranten, I'm sorry, gör att jag nu har duschat, tvättat håret, och nu ska jag lägga mig och titta bara på typ en film och bara slappna av en stund innan Fredrik kommer tillbaka. De är antagligen inte tillbaka förrän kanske tidigast om en timme, kanske om några timmar. Jag sa till Fredrik att du behöver inte bry dig om mig. De tar ju mig tillbaka till hotellet, alltså de lämnar mig ju på hotellet liksom. Och nu är jag ju här, så det är inga konstigheter. Men jag blir väldigt stressad av sånt när jag har så lite kontroll över någonting där man fan rent krasst kan dö alltså. Och så. Så snorkling, inte en favorit. Skulle jag göra det igen? Ja, det skulle jag nog. Kanske inte den här resan. Eller inte den här resan. Fredrik däremot är jättesugen på att dyka en dag till. Så antingen kommer han, jag sa det, boka precis som du vill. Jag underhåller mig själv. Det är ingen fara. Jag vill inte följa med. Och jag tror att vi har, imorgon har vi ingenting planerat, för vi brukar köra en aktivitet en dag och en ledig dag. Och imorgon är det då den lediga dagen. Och sen på onsdag så har vi, ska vi åka ut typ till en restaurang lite längre bort härifrån som vi har bokat bord på. Som tydligen ska vara fantastiskt bra, som våran tourguide rekommenderade. Och då ska vi bara ta en taxi dit och så. Så ser det ut. Så att vad Fredrik vill göra, det får han absolut göra. Jag är jätteglad för hans skull, för han älskar att dyka och får tillfälle alldeles för sällan. Så det blir bra. Så nu ska jag lägga mig här i sängen bara och titta på en film.